samtal med de regionala aktörerna i veckan som kommer. För att omedelbart en respons på det här har ju kommit krav på ett nytt krispaket med pengar till regioner och kommuner. Tack så mycket Per Andersson. My name is Joe Exotic and this is Sarge. En av vårens mest uppmärksammade serier är Tiger King, en dokumentär som innehåller allt ifrån skruvade zoägare till beställningsmord och jättemånga stora kattdjur. Nu har serien lett till en mikrotrend bland karantänsittande amerikanska rockartister. De gör nämligen covers på de countrylåtar som seriens huvudperson Joe Exotic mimar till i sitt försök att göra musikkarriär. Metalbandet Trivium sångare Matt Heafy har övergått från growlande till traditionell skönsång i hans version av I Saw a Tiger. I saw a tiger and a tiger saw me. I saw a tiger. Och skatepunkarna The Offspring tar sig an Here Kitty Kitty. Succé eller total katastrof? Lyssna och avgör själv. Oh, here kitty kitty. Från kattig country till de svenska orglarna. De är faktiskt